Jag hade klockan på klockan 4 i morse, men jag vaknade klockan 3, så att jag hade varit upp en timme när klockan ringde. Och sen åkte jag från Ekerö kvart i 5. Sen är ner med flyget och hade jag tur att få hem till idag på flygplatsen. Normalt sett så åker jag tunnelbana från Charles de Gaulle ut till Groba, och det fungerar också. Hallå! Hallå! Sen har jag kört testen här nu. Det tar ungefär en timme att köra och med allting runt omkring, och sen byta om, och det blir ingen lunch tyvärr. De franska luncherna annars fantastiska, men vi får hoppa det en sån här dag och försöka komma till tunnelbanan eller få skjuts till flygplatsen, och sen hem sen 16.05 går flyget hem idag, och då är jag hemma i soffan till klockan 8. Så i fredags när man är, det var samma procedur, då hann jag faktiskt hem till Let's Dance, så det var kul. Somnar inte i soffan då? Jo, men han ser Let's Dance som somnar. Working class hero is something to be. Working class hero is something to be. Berätta om Aradjas jobb idag. Först åkte jag ut och körde ett helt varv där runt, stora varv de kallar för på Groba här. Då åker man förbi slottet bort och så åker man hela vägen. Jag vet inte vad det blir i kilometer, men en lång uppvärmning i alla fall, mjuka upp och värma upp ordentligt. Och sen körde jag 6 intervaller på rakan med han, och då gick han mellan 27 och 30, 6 stycken tursmedelsintervaller med bara 40 sekunder emellan varje intervall. Då. Tanken är att köra ett konditionsjobb med han, men inte köra för fort med han, utan bara försöka konservera formen. Hur kändes han? Han känns precis som jag vill. Han är smidig från första steget och känns absolut fräsch. Det är viktigt för honom. Och också att jag ser att han är glad, tycker att det är kul och tog tag i bättre på en gång och ville springa på, va? Och visa så där fin som man kan vara. Så att jag är jättenöjd med hur han känns. Hur känns han jämfört med inför stora uppgifter tidigare? Jag har haft en riktigt stor uppgift för han innan, och det var ju derbyt som alla vet, och gjorde han en fantastisk lopp då. Men då var det lite ont om tid. Han gjorde en start innan i Bollnäs där innan derbyförsöken, och var lite sjukbild på han, och då blev det ont om tid, och men vi fick till han bra till derbyt och gjorde det riktigt bra. Nu har vi siktat på Prix d'Amérique väldigt länge, har gjort här nu då, och fick ett bakslag då i Gävle när han visade lite infektionsbild, men det har varit bättre med tid än inför derbyt, så att jag tycker han känns mer förberedd inför Prix d'Amérique nu än inför svensk travderby. Jag brukar säga, eller har sagt det till någon här, att det är som derbyt fast plus moms. Och på torsdag gör de samma procedur? Ja, det är upp 4 då, om jag inte vaknat tidigare. Och sen är väg till Air France och 650-planet där. Och då ska han gå 4 intervaller på rakan här. Men då hinner jag nog med en lunch då, för då ska jag vara kvar. Gå och tvätta nu så hinner med flyget. Tack så. If you want to be a hero, well, just follow me.